Så sjunger alle fåglar i en gren straks intill. Tralala, vili-vili, kom hit om ni vill. Så sjunger alla fåglar i en små fåglar hit. Tralala, vili-vili, hörs lopp och far. Och hepp i kattenhäcken, käkar kattenhäcken far. Tralala, vili-vili, kom lyssna och se. Och alla fåglar i en små fåglar hit. Hei alla! Mitt namn är Sven-Åke Hempling och jag är fågelskådare och utsänd av Miljöcentralen för att bonga vissa fågelarter här i Karper och Fjärden. Men nu när jag en gång får vara på TV ska jag berätta lite om oss fågelskådare att inte vi är såna nördar som vissa tror inte, utan vi gör ofta ganska vanliga saker som går på dans och och då väntar jag mig alltid den här den är en av min favoriter och vi gökar. Min fru och jag har kommit på ett ganska trevligt förspel. Hon springer och gömmer sig och så går jag och letar efter henne och ropar koko, koko, och så svarar hon titityt. Och då är ju så, hon gillar sån där lite machokilla då, som är lite vulgär, så då jag hittar henne brukar jag säga att asså är det här du gömmer dig din skata. Nåja, den fågel som jag hoppas bonga idag så är Brian. Brian har egentligen sin häckningsplats i Terjär, men efter ett massivt pådrag där så har den nu flyttat andra kommuner och den har även siktats här i Fjärden. Brian har ståtliga kännetecken som en svart blänkande fjäderdräkt och en färgglad tuppkam. Dess latinska namn är hashish hashish och dess let är ungefär så här. Och det är den fågeln vi hoppas främst bonga idag, men vi har ju även andra ståtliga fåglar här i Fjärdena. Här runt Karpella har vi sett spänknipan häcka, men den har nu försvunnit och den har närmast siktats i Kvävlaxbyn nära Tjuroälvhäckande där. Och vi har även rörläggaren nere i byn södra ända. Det är väldigt intressanta fåglar att studera när de springer hysteriskt från bo till bo med viltstirrar. Det vill bli. Nåja, nu ska vi ta en tur ut på Fjärden och se vilka exotiska upplevelser vi får uppleva här då idag. Hur grej?
den då? Ja. Vad säger du? Nej, ursäkta. Oj, vassen för svan, nu den splada du.